1 2 Kör. Två Princess LB är i ledningen. Det blir galopp för nummer 3 Besim Zero KV. Galopp också för nummer 13 5 Clock. Två Princess LB leder före nummer 10 All in a Dream. Sedan har vi nummer 9 Nobella Winner. Som fjärde nummer 8 Digital Globe. Där utvändigt finns nummer 5 Carlos Stephanie. Sedan är det nummer 6 Gypsy du Lupin. Det är det ju två Princess LB, 500 meter 1:22,3. Leder före nummer 10 All in a Dream, första häst i andra spår i nummer 5 Carlos Stefan. Sedan följer nummer 9 Nobella Dream. Har utvändigt 6 Gypsy de Lupin. Sedan har vi 8 Digital Globe och 4 Flash Fire. I rygg där finns nummer 12 Goldfield. Sedan invändigt nummer 11 Face of a Joker. Och så avslutar nummer 13 5 O'Clock. 2 Princess LB-ledning kommer upp till 1000 meter efter en 19,7. Har nummer 10 All in a Dream i rygg. Första häst i andra spår 5 Carl och Stephanie. Sedan i tredje par 9 Nobella Winner och 6 Gypsy de Lupin som har nummer 4 Flash Fire i rygg. Utvändigt är nu nummer 12 Goldfield. Längre ner invändigt finns 8 Digital Globe som utvändigt tar nummer 13 5 O'Clock. Och så avslutar nummer 11 The Face of a Joker. Ut på sista bortre långsidan då med 2 Princess LB före 10 All in a Dream och 5 Carl och Stephanie. Galopp för nummer 6 Gypsy de Lupin. Nummer 2, Princess LB leder med 10 All in a Dream på utsidan. Liten lucka till 5 Carl och Stephanie. Som fjärde är det nummer 4 Flash Fire. Men där framme är det nummer 2 Princess LB och nummer 10 All in a Dream. De har långt ned nu till nummer 5 Carl och Stephanie, 4 Flash Fire. På väg in på upploppet, 2 Princess LB invändigt, nummer 10 All in a Dream på utsidan. Invändigt nummer 2 Princess LB, utvändigt med grepp då nummer 10 All in a Dream. 10 All in a Dream före nummer 2 Princess LB. På väg mot segern nummer 10 All in a Dream. Diskvalificerad häst nummer 6 Gypsy de Lupin.